Så med cylinder och vevhus färdigt tänkte jag gå vidare till det här insuget. Det här är en reedventil från typen, jag vet inte om det är en KX85 eller någonting. Det står i alla fall ett nummer här, men den går inte i hit. Och så som jag blev tillsagd att göra, det här är ju någon som redan har varit här och mixtrat med grejerna. Så som jag blev tillsagd att göra, att de här ristade linjerna här ska man fräsa efter. Och så finns det på undersidan också. Och då kommer den här passa. Och ja, säkert. Den kommer säkert passa skitbra att bara stoppa i. Men hur fan skruvar vi fast allting? Man kan ju inte sätta en skruv att sitta efter det här planet här. Så. För då kommer den ju, som ni ser, så kommer ju skruven gå snett in i motorn. Men de skruvhålen är ju raka. Så kan man ju inte skruva fast den. Och då har man ju planförsänkt de hålen. Så att när man sätter i en skruv hit, sitter den under kanten här så den inte tar i någonting. Och den kommer ut rakt. Om vi då sätter våran reedventil hit, så kommer ju skruvarna sitta platt mot det här. Så då gick de helt plötsligt ut så här. Och då går inte den här skruva fast. Så då får man ju typ gänga ner krokiga pinnbultar i motorn eller någonting. Så jag har en bättre lösning än det här. Så jag ska fräsa ut. Min plan, som jag kom på nu bara, är att jag ska fräsa ut så att den här passar hit i. Och sen ska jag se om originalhålen på den här går att använda. Om inte så får jag göra nya en liten bit in. Så att jag ska borra och gänga nya hål i den här som man skruvar fast reedventilen i. Så då sitter den här fast med insexor. Den här sitter fast med vad man nu väljer för någonting som man har. Och sen har man ett insug som sitter ovanpå allting. Och det ska passa i de här 4 gängade hålen. Nu går den ner så här långt. Så vi har några millimeter kvar som vi vill få ner den här. Och den är ju konisk såklart. Så min plan här, det är att fräsa det på den vinkeln, så jag ska ställa fräshuvudet i den vinkeln som vi vill ha. Den där verkar ju inte fräsas särskilt bra. Jag är för långt upp efter den. Den har ju ändå ett skär där uppe. Ja, det där var så lite. Fan, jag har lagt den fel. Undrar hur nära jag kommer nu. Ska få den här rak igen.
Här ögonmått och så där bra igen. Fan vilket flyt. Nu kör vi. Så dra åt den. Jaha. Jag tror inte det är den eller den kanten som är problemet här. Jag har gradat av och filat lite i den. Och jag får det att gå ner nästan hela vägen nu. Det är lite kvar. Så jag ska prova att ta lite mer här. För att man har ganska mycket spel på reedventilen åt det hållet. Men inte åt det hållet. Så jag tänker att vi kan prova i alla fall. Jag har fått fila bort här också. Det går ju en kant ner för den här ska ju hänga över kanten original. Vars den här nu passar. Men det kan den inte göra här. Vad fan är det den sätter sig på? Jag måste ta ut och undersöka vidare. Det där hjälpte inte. Så. Nu har jag handfilat den här lite grann. Gjort den snyggare. Gjort en radie här istället för bara två vinklar. Jag tycker det ser bättre ut. Och jag tycker om att göra så att det ser bra ut. Och jag höll på ganska länge och funderade på varför inte den här går i botten. För att om man kollar... Ja, nu kommer jag nog inte kunna visa det. Men jag ska försöka. Du ser att det blänker igenom. Och jag höll på ganska länge och funderade på varför är det så här. Eller ganska länge, typ 2 minuter. Den här får samma. Så den har högre gods här in mot mitten. Förmodligen för att när man drar åt så ska den bottna först och täta in mot mitten. Plus att en papperspackning kommer eliminera det där. Passar jättebra. Och nästan bäst av allt. Om vi stoppar i en skruv där. Och en skruv där. Den passar lika bra för det. Så jag är nöjd i alla fall. Och man behöver inte ens lyfta av den här för man kommer åt dem med en insektsnyckel här igenom nu. Jag vet inte varför man någonsin skulle vilja det, men det är en fin funktion vi har här. Så nu är nästa steg att montera det här. Syns den? Ja. Montera den här rackaren hit på.
Det här kommer ju inte passa hit nu. Nej. Oj, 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 oj. Det där är ju jättemycket. Jag är osäker på om det går att fila ur så här mycket som vi skulle behöva för det här. För mitt här i går ju en skruv. Så vi lär ju komma in i det skruvhålet och så, ja, det blir inget bra det. Det blir inget bra det. Jag måste klura lite på det här. Det går ju att fräsa ur så att den får plats en bit dit ner, men jag tror inte man kommer undan det faktum att den måste nog sättas några spacers. Eller? Det blir fel. Jag tänkte den får plats jättebra så här. Vad fan, ska den sitta åt det hållet? Det går väl inte? Ja, det här känns märkligt. Varför bygger man så här? Nu har vi klurat ut det här. För vi har hittat en manual till detta på internet. Och i content så står det här att man ska ha read valve stage 6, VForce 3, KX85. Och går man på two-stroke och kollar på ett KX85 membran, just exakt en sån här, så står det bultcirkel vad man ska ha. Det stämmer inte ens nästan till det här. Den kortsidan på den här är lika lång ungefär som långsidan som vi ska ha. Så vi har fått fel membran. Så den ska inte ens sitta så här egentligen. Det blir ju lite tokigt att ha read-ventilerna sitta åt det här hållet in i motorn. Den ska ju sitta så. Men då är problemet att om man ska vända den här så att den ska sitta så här som vi vill ha den nu. Den här är så bred så att då går den in i det skruvhålet och det som är här uppe. Så planen just nu är att gå efter den här guiden på crankcase milling. Vi kom överens om att om det blir fel att man måste putsa till lite grann med en Dremel, så är det okej. Då kan han göra det. Och den här, den hade inte behövt justeras överhuvudtaget. Så frågan är om den ens kommer fungera längre. Så som instruktionen säger att man ska parallellt med den här packningsytan för cylindern ska man fräsa av här tills den här tjockleken här är 11 mm. Och när man har gjort det ska man dyka ner från den här ytan 0,9 mm ner och fräsa hela insugskanalen och rakt ut hit. Så det är det jag ska göra. Vi ser om vi hamnar på 11. Jobbigt att använda mikrometer med åt fel håll. Vi är på 10,97.
Det här kallar jag godkänt. 11,00. Bra. Det finns fortfarande några fräsjobb kvar så att det är bara att köra på. Nästa sak är att den här som jag har ritat på att den är svart nu för att markera så att jag själv vet vad jag ska fräsa i. Den ska fräsas ner plant precis som här, eftersom att det ska dit en subframe och då får inte den där plats. Nu är det sista fräsjobbet vi har kvar på det här. Och det är att fräsa de här ribborna här. Det ska väl på oversize remskivor och då måste man ha mer utrymme för remmen. Man får inte ta för mycket här för då gör man hål i motorn. Så jag har frågat och han vet inte själv hur mycket han vill att vi ska ta bort. Men jag kollar tillbaka på bilder från den svetsreparationen jag gjorde här inne åt Rexy och kolla att om man går till vars de här möts, de här korsen här, om man går så långt ner och rakt in, då går det hål. Så det tänker jag inte göra. Men ja, jag hoppas inte att jag behöver svetsa i alla fall. Vi får väl se. Nu ska jag sätta en pinnfräs som fräser plant istället. Ska jag gå och jämna till det här, för just nu går den ju så här. Det blir en kanal här. Så här ser det ut. 5 mm radie. Så förhoppningsvis räcker det här. Det här går ju att handfila mer om man behöver med någon roterande slipstift hit ner i. Så nu tänkte jag att jag ska provmontera alla delar som jag har fått med. Tyvärr har inte jag någon variator och koppling och rem och så vidare. Men kan jag i alla fall kolla att kolven inte tar emot i vevhuset och så vidare. Jaha, ska vi se. Så jag sätter skruven åt den sidan som inte är uppåt.
Så. Räcker nog att sätta i 2 den här gången. Ettans växel. Så. Jag fick inte med något nållager så jag har snabbt bara gjort en sån här i aluminium. Men det verkar passa bra. Jag har inte brottat det här hålet. Jag har bara kört med en upprymmare. Så. Vi ser om det blir som på min AM6 när jag skickar en sån här åt helvete. Så. Så där. Jag valde den värsta av alla. Men det gick bra. Det där känns ju väldigt fel. Är det fel vevaxel också, eller för den här känns ju inte som att den har rätt slaglängd. För allting sitter ju påskruvat nu. Nog för att förbränningsrummet kommer ner en liten bit, men inte så mycket. Inte ens nästan så. Vad fan är det här? 6,5 mm har vi dit ner. Och den här är 5 mm klämspalt har vi. Det känns ju bedömt fel. Det känns som att de grejerna han har köpt här är ett litet hopplock av olika saker. För den här veven och cylindern är ju inte beställd samtidigt från samma ställe. Och då har vi... Vill ju hamna så nära mitten nu. Försöker vi. Okej. Det är 48,5 ungefär. Okej. 48,5 och här är det inte 6,5 i alla fall, för det var i mitt eller i sidan. Här har vi 5,5. Den här 4,5, ursäkta. Då är det 44 slag det här. Stroke 44 mm. Kan ju tro att den här jävla motorn har fått en stroke. Vilken flopp det blev med det här projektet, känns det som. Cylinder och kolv, de passar med varann. Men de passar inte med veven, för vi har fått en vev som har fel staklängd. Så veven och cylindern är inte kompatibel med varann. Och så har vi fått en insugsspacer som inte skulle behöva bearbetas egentligen. Men vi fick fel membran. Och så har jag blivit tillsagd av ägaren att bearbeta till grejerna passar. Nu har vi kommit överens om att han ska köra med det membranet som ska passa till den här. För att den här inte går att göra så att den passar i motorn utan att jag börjar svetsa och fixa.
Så jag vet inte om den här ens går att använda längre med rätt membran om man inte då gör en till platta, en liten typ 3 mm spacer ovanpå. Så även fast det egentligen inte är mitt fel och jag har bara gjort det som är beställt av mig, så känns det ändå som att det här vart inte så lyckat. Det är ju lätt att fixa, men det är trist när ingenting lirar som det ska. Jag kollade på den här och tänkte att det är trist om det inte fungerar för honom trots omständigheterna nu. Och jag är osäker på om det här kommer hålla tätt. I och för sig, den här kanske inte är hela världen. För jag tror att den går ganska långt upp ändå, plasten. Men här nere, här är det ju nu fräst in i den här planförsänkningen. Så det kommer ju dra tjuvluft genom det här hålet om inte då plasten på membranet skulle gå ut förbi den här. Och jag är tveksam på att det gör det. Så jag har spenderat 20 minuter typ på att göra en sån här. Den skruvar man fast hit i. Sen får man göra ett hål för membranet. Jag har inte membranet här, så jag vet inte exakt hur man vill göra det hålet. Jag har inga mått på det. Men det går ju ganska lätt att göra ett sånt hål. Men utifall att det inte funkar utan den här, så skickar jag med den åtminstone. Nu är motorn färdig i min verkstad. Jag har inget mer som jag ska göra på den här. Jag har fräst de här grejerna. Det är fräst. Det här är typ sönderfräst. Inte riktigt, det går att rädda nu. Men det var onödigt. I alla fall så har jag gjort allting som jag blivit tillsagd att göra. Det finns 2 sådana här vevar. Den som slutar på 94 och den som slutar på 97. Och vi har 94, vilket jag gissar på är till en 70 kubikare. Den ska ha en 12 eller 13 mm kolvbult och den har 5 mm kortare slaglängd. Eller inte slaglängd, staklängd. Så det förklarar varför inte grejerna lirar riktigt som de ska.